Känslan nu då? Ja, det är helt, helt otroligt skönt. Det är svårt att beskriva. Det var, nej, det var jäkligt, jäkligt skönt. Hur var känslan inför matchen då? Var det spänt eller var det bestämt? Det var nog mer bestämt, tror jag. Det är klart att det finns en spänning också. Men... Nej, vi är jäkligt starka som lag och vi arbetar jäkligt hårt för varandra. Så att jag tror vi kände på oss att det här skulle gå vägen idag. Vad gick det för tanke i ditt huvud efter första då, när ni bara inte får hål på kan? Ja, det har varit lite så, tycker jag, genom hela matchen. Vi har haft mycket mer puck och skjutit mer också. Men de gör jäkligt bra. De krymper ihop och ja, de spelar ett jättebra försvarsspel. Men, så vi visste att det skulle komma förr eller senare. Och, ja, det gjorde det. Sen var det lite proppen nu då, åt båda håll. Ja, verkligen. Det var några dramatiska minuter där. Men, ja, jag tycker vi, som sagt, vi är jäkligt starka som grupp. Så att, ja, vi grejer det. Och sen har ni 3-2 inför sista och börjar backa hem. Och de vinner skotten med 26. Man kan ju föreställa sig hur det såg ut för de som inte såg det. Det var väldigt mycket spel runt Gustav Lindvall, kan vi säga. Jo, det blir... Varför backade ni hem för? Ja, det är svårt att svara på. Nej, men det blir väl lite så automatiskt att vi vill försvara en ledning och de vill ju gå för det. Liksom, så att det är ingenting vi ville göra egentligen, tror jag. Men nu blev det så... Ja. Vi räddade ut det i slutet ändå. Vad kände du inombords när det blev 3-3 då? I slutet av tredje? Ja, det var ju ganska... Det var jag som satt ut i spåset också, så det var ju jäkligt... Just efter en tripp in där. Ja. Vad gör man då? Sätter ni huvudet och dunkar i golvet? Det finns inte så jävla mycket att göra. Man vill bara försvinna, men ja. Vi räddade ut det. Vad hade du för tankar i pausen då? För nu var det ju förlängning och en sån här förlängning där det då ska köras till sudden death på riktigt. Vad hade du tänkt under de här 18 minuterna här ute? Jag ville bara få i mig lite käk och jag kände mig ganska sliten i benen och skallen och så. Så jag försökte få i mig lite bra mat och så kom jag ut och ja, bara göra det bra sen. Vad stod det på menyn? Det var en proteinshake och lite snabba kolhydrater. Du ska se lite köttbullar och pasta eller någonting. Det var. Men hörru, vad... Och sen så hörde jag att du inte riktigt, jag har hört i andra intervjuer att du inte riktigt minns vad som hände där på slutet. Men jag hörde Kovacs berätta att jag inväntade Spånge, såg att han kom släpande. De täckte skott som toka och jag bara skrek. Ja, typ så. jag kommer ihåg att jag vandrade väl. Hur ser du från din syn, Mikael? Ja, jag vandrade väl längs blålinjen, tror jag. Du höll i pucken väldigt länge. Ja, sen jag vet att Kovacs brukar gilla och göra sig fri där i slottet, så... Hör jag honom och ser honom lite grann i ögonvrån, så det var bara att släppa in till honom, så löste han resten. Vad väntade du på? Ja, att han skulle hoppa upp där. Vi känner honom. Väntade du på en signal eller, liksom, eller letar du själv efter ett läge som du såg? Nej, jag väntar väl. Ja, de ligger så jäkla bra skottlinje hela tiden. Så, ja, till slut så gjorde sig Kovacs fri och då var det bara att släppa upp den till honom, så satt han dit. Det blev fem väldigt, väldigt tajta matcher. Varför blev det så tajt? Nej, vi är två jämna lag. Det är väl inte svårare än så, tror jag. Tingsryd har gjort det jättebra. Men vi har alltid trott på vår egen spelidé. Trots att de har gjort det jäkligt bra försvarsmässigt, så tycker jag ändå att vi har varit lite starka genom hela serien. Och jag tycker det är rätt lag som får vinna. Det är lite lustigt också. Det här var första matchen som ni har mål i powerplay. Ja, fem matcher. Ja, powerplay-spelet har väl inte varit jättebra från vår sida. Men samtidigt har de gjort det jättebra. De täcker skott som dårar, så att... Men ja, nu gjorde vi väl två idag. Vad tror du matchbilden blir mot Karlskrona då? Kommer det vara tvärtom där? Att de har spelet och ni får försvara er, eller kommer ni våga gånga på? Jag har faktiskt ingen koll på hur de spelar överhuvudtaget. Men, bara så spontant, hur skulle du vilja att det såg ut då? Från eran sida? Vi vill väl alltid gå för det. Liksom. Vi kommer inte backa hem bara för att vi möter ett lag från en högre serie. Det tror jag absolut inte. Sen är det möjligt att de är skickligare eftersom de kommer där uppifrån, men... Vi kommer absolut inte ändra på vårt spel, det tror jag inte. Det är kanske att slå in lite öppna dörrar, men vad säger du om stödet? Ja, det är helt otroligt, tycker jag. Det är fantastiskt att spela inför sån här publik. Och det är magiskt tryck när de sjunger, så att det är otroligt. De har varit lite så här spänt tysta, tyckte jag, ibland. Jo. Men sen efter 3-3, då jävlar vart det trycker inne. Ja, men det blir väl lätt som, man vet själv, när man sitter på fotbollsmatchen. Det är inte så att man blir väl nervös när det är tajt, liksom. Så det är svårt att fokusera på två saker. Ja. Men när det var som mest tajt, var ju då de ökade lite. Ja, det är de bra. Skriva känslan inombords när man hör det där och känner att... Ja, men man bärs väl fram av publiken liksom. Det blir som en extra spelare, kan man säga. Och din axel där, det är väl ingen hemlighet längre att det är axeln som har problem. Du har fått kliva av den ena matchen efter den andra. Och,
och biter ihop uppenbarligen och köper sprutor då, eller? Ja, exakt. Det har varit lite struligt med den, men ja. Nu... Känner du någonting av det då? Ja, det gör mig. Jag har inte kunnat skjuta ordentligt eller gå in i närkampen med den axeln, så att det är klart att jag har blivit hämmad av det i spelet. Så att, men passa kan det i alla fall. Ja, det har gått bra nu i alla fall. För det var ju mycket närkamper också just i det här matchen. Man ser en av de som var mest närkamper på hela säsongen, tror jag. Ja, jo, precis. Sen märker man att de ligger på mig lite extra, så man vet att jag har lite problem med det. Men, de har säkert sett på reprisen vilken axel det är. Jo, också. Exakt. Men det, fan, det får man ta. Det jag förstår om det spelet regler. Vad känner du? Vad tänker du när de kommer att sikta på axeln? Jag försöker bara vända andra sidan till och man får vara lite extra vaksam liksom. Är du så supertejpad under matcherna eller hur ser du ut? Ja. Lite steltejpad? Nej, faktiskt inte. Jag har kört så bra rebel, jag har muskler som sköter det. Men nu ska vi inte ta ut något i förskott, för ni har ju faktiskt inte vunnit någonting än. Ni har ju en hel viktig matchserie kvar. Men jag undrar ändå, för du är ju inte så jättegammal, eller kanske så gammal är du? 94, jag är 21 år. Bra, du måste tänka efter. Vad gjorde du när AIK gick upp? Jag var här på Hovet faktiskt och sprang in på isen och roffade åt mig Davas klubba. Har du några sådana minnen som du känner att du kommer att kunna bära med dig inför den här, ha som pepp liksom inför den här finalen? Ja, man har väl sett bilderna från när de gick upp senast. Det, ja, jag kan bara tänka mig. Jag har inte bara sett bilderna, det var ju uppenbarligen där. Jo, exakt, men jag var inte med i laget liksom. Men det här var ju jäkligt skönt, så att det blir... Ja, det skulle vara otroligt kul att få vara med om något sånt. Men ja, det är långt kvar. Och vad tror du blir viktigast mot Karlskrona kanske vi ska ta upp också? Det blir väl att vi får väl inte bjuda dem på någonting. Det är som i de här matcherna, det kommer säkert vara jättetajta matcher. Så att det blir väl minst misstag vinner, kan jag tänka mig.